Hej allihopa! Ni kanske har märkt att det är ganska lite videos och blogginlägg just nu. Det beror på två saker. Det ena är att jag har sjukt mycket att göra just nu. Men det andra är faktiskt att min ähm, farmor dog för äh, ungefär två månader sedan, lite mindre. Och efter det så hade jag bara, jag behövde ta det lugnt en period, göra väldigt lite och bara sörja i lugn och ro. Men det betyder att, att jag ligger efter med lite grejer och att det som inte absolut måste göras har fått stryka på foten. Så just nu så är bloggen och Youtube-kanalen inte så högt på priolistan tyvärr. Men, oroa er inte. Det kommer mer. Jag har intervjuer planerade, jag har videos planerade, blogginlägg planerade. Så håll ut och njut av någon av mina gamla videos så länge.